jag har ju fått en hel del frågor om jag skulle kunna försöka att vlogga. Så att det ska jag försöka göra idag. Så välkommen till min första vlogg. Och jag är ju inte så bra på det här antar jag, eftersom att jag aldrig har gjort det förut. Så att om det finns någonting som jag skulle kunna förbättra, så kan ni väl kolla igenom den här vloggen och hjälpa mig med saker jag kan göra bättre. Idag är det i alla fall torsdag och jag har väl som en liten fixdag. Jag har i alla fall gjort nästan klart det som är allra viktigast idag, och det är att redigera den videon som ska komma ut imorgon. Och jag hade egentligen tänkt att göra en annan video än vad jag nu har redigerat, men det blev ganska misslyckat. Jag skulle kunna visa er faktiskt. Och här i fönstret nu har jag min den här slimekonsten som jag pratade om på Instagram. Och jag gjorde den här konsten i måndags. Och min plan var ju att det här skulle hinna stelna, så att jag idag skulle kunna spela in slutet på den videon när jag visar er resultatet. Men det här har inte stelnat ännu. Bläckfisken här har väl kanske typ stelnat i alla fall. Men den här katten har verkligen inte stelnat. Kanske här på ytan och så. Men om jag drar här i örat så är det alldeles kladdigt här under. Så därför kan inte jag lägga upp videon med slimekonsten imorgon. Utan förhoppningsvis så kommer väl kanske den nästa vecka då. För då tycker jag väl att det borde ha stelnat. Jag fyller år nu på söndag, så att min mamma kommer komma hit och hälsa på. Och hon bor ju inte i Stockholm utan hon bor i Falun. Så hon kommer komma redan imorgon och sova över här. Och jag tänker att jag måste försöka städa lite grann i alla fall. För det är väldigt skitigt här. Framför allt i köket. Alltså ser ni den här behållaren här till dammsugaren? Jag tror att den här var tömd innan jag började nu. Så i så fall är allt det här smuts som jag har dammsugit upp nu bara idag. Alltså det är så himla mycket. Nu orkar inte jag städa något mer, utan jag tänker att jag har städat tillräckligt inför att min mamma ska komma. Nu är jag nere i mitt förråd för att kunna hämta en sån här gästsäng som hon ska sova i. Och sen tycker jag väl att jag borde ha förberett så det räcker inför att hon kommer. Alltså jag fattar inte, en sån här säng kan väga så himla mycket. Jag är lite orolig för att jag inte kan få upp den för trappen. Och nu är den här sängen uppe i lägenheten och jag var ju faktiskt jättestark. Woohoo! Jag har fått en fråga här från Tova som handlar om någonting som jag själv har funderat på i flera veckor nu fram och tillbaka. För jag har haft så himla svårt att bestämma hur jag ska göra. Och det är om jag ska göra någon typ av julserie nu till jul. För förra veckan, eller förra året, hade jag ju en serie, eller vad man ska kalla det för, som en julkalender. Där jag la ut en video varje dag från 1 december till 24 december. Och jag vill ju såklart gärna göra en sån julkalenderserie även i år. Men jag är lite nervös för att jag inte ska hinna det. Och det skulle kännas jättejobbigt om jag sa att jag skulle lägga ut en video från den varje dag, från den 1 till 24 december. Och sen att jag inte riktigt gjorde det, eller om jag missar någon dag eller sådär. För att jag inte hinner. Men nu har jag i alla fall äntligen bestämt mig för att jag faktiskt ska ha en sån här julkalender även i år. Så jag kommer lägga ut en video varje dag från 1 till 24 december. Och jag ska helt enkelt försöka se till att jag hinner det. Så det jag ska göra nu är att jag måste börja planera vad jag ska göra för typ av videor. För att om jag ska hinna det så måste jag kanske ha en liten plan i alla fall på vad jag ska spela in och sådär. För att det kommer kanske bli ganska stressigt för mig, tänker jag, i december. Så man vill ju vara väl förberedd. Så att jag ska börja tänka. Det går inte sådär jättebra för mig. Nu har jag suttit här i nästan 2 timmar och jag har kommit på 4 stycken, kanske 5 videoidéer. Så att jag börjar känna mig lite stressad och orolig för att jag inte kommer klara av det här. Så att jag kommer faktiskt göra så nu att för att jag ska känna det som att jag har kommit igång lite grann med den här julkalendersplaneringsgrejen, så kommer jag åka till ICA och försöka köpa sånt som jag kan tänka att jag garanterat kommer behöva använda. Typ choklad, kristyr och godis. Så att jag ska packa i ordning här och så ska jag cykla iväg till
ICA Maxi tänker jag mig, för att de har säkert mycket att välja på. Ni kommer kanske ihåg från den där videon med 15 saker ni inte visste om mig, att jag inte kunde få upp låset till min cykel. Men det har löst sig nu så att jag kan cykla. Wee! We'll take a long walk till we start to freeze here in small talk over the summer breeze out of safe zones finding hidden caves all the wet stones shaped by the ocean waves. Jag vågade inte riktigt filma inne på ICA för det var så himla pinsamt och jag är så himla feg. Så jag tänkte att jag istället nu kan slänga in som en liten ICA-hall och visa vad jag köpte. Och så kan jag faktiskt göra så att jag ikväll när jag ska träffa Anders nere på stan kanske då kan försöka öva lite grann på att filma bland folk. Men jag köpte i alla fall såna här salta pinnar. Och så en förpackning såna här marshmallows. Och här är ett diadem med två stycken renar som jag tänker att jag kanske kan ha på mig när jag spelar in mina julvideor så att det blir lite mer juligt. Och här har vi en sån här förpackning med Twix, Twist. Den här är jättedyr kan jag ju säga. Och så köpte jag en liten KitKat. Sån här Marianne. Jag kan ju säga det att typ hela den här ryggsäcken är full med godis. Här har jag två stycken sån här färdigblandade kristyrer. Och två stycken florsocker för att jag tror att jag kommer göra mycket kristyr. Och jag gillar nog mest sån här hemmagjord kristyr som man gör med florsocker. Sen har jag ett pepparkakshus som jag kan bygga. Och jag kommer inte göra eget pepparkakshus utan jag kommer göra från en sån här förpackning. Sen köpte jag lite Marabou-grejer. En förpackning Noblesse. Sån här Nonstop. Och så köpte jag 6 stycken stora sån här Marabou-kakor. Och jag tänker att ni kanske kan lista ut vad jag ska försöka göra med dem. Jag fick inte plats med allt jag köpte i ryggsäcken så jag har också en liten påse med mer grejer. Här har vi sån här riskrisp. Och så köpte jag också en sån här presentpåse. Oj, jag har ju fortfarande mitt lilla hopp öppet på att vi ska kunna komma upp i 10 000 prenumeranter här på kanalen. Och jag frågade er vad ni ville att jag skulle göra om vi kommer upp i 10 000. Och ni var några stycken som föreslog att jag kunde göra en sån här giveaway. Så därför köpte jag en sån här presentpåse. Som jag tror kan vara praktisk att lägga ner saker som jag ska ge bort. Innan jag ska träffa Anders på stan nu så tänkte jag att jag skulle försöka redigera klart den här videon som ska komma upp imorgon. Så att jag liksom kan lägga den på sådär premiär eller vad det heter. Så att ni kan se redan nu att det kommer upp en video imorgon klockan 6. Så att jag ska väl försöka skynda mig lite grann tror jag faktiskt. Jag blev så himla stressad där ett tag för jag trodde jag var försenad. Nu ska jag i alla fall gå och äta på ett ställe som ligger vid centralen typ. Som jag tror är min absoluta favoritrestaurang. De har en väldigt, väldigt god röd curry. Nu är vi äntligen hemma från stan. Vi kom hem för kanske typ en kvart sen och klockan är snart 9. Så det blev väldigt länge vi var borta. Nu ska vi i alla fall kolla lite grann på Bachelor, eller vad man nu säger. För vi har inte kollat något av den här veckans avsnitt och jag älskar det här programmet så det ska bli jättekul. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul och att jag testade att vlogga. Och att jag gjorde ett okej jobb med det här. Så att vi ses väl i nästa video och förhoppningsvis då så ska vi försöka göra den här slime-konstgrejen. För att då ska den väl ha stelnat tycker jag. Hejdå!